Ja, Gävle och Eskilstuna, fina hästar på bägge banorna. Vi börjar med Konrad Stefan som fjantade sig lite i början här av karriären. Senast så hade jag bra tryck i grejerna i en sista sväng, men Konti jag var på utsidan, hade en bra häst och hade väldigt, väldigt bråttom, så vi körde lite för fort där. Trampade han iväg felfritt idag, så är han ju mogen att absolut vara med i segerstriden. Han är så pass bra så att han absolut har kapacitet att kunna ge Redéns fina häst en match där. Så spännande start där. Sen har vi även Superior Brew som kommer från två raka segrar och ser fin ut hemma i träningen. Där hade vi också en Redén-häst att tampas mot, såg det ut som. Superior har lite bättre läge än honom, så vi får se hur det kan gå. Där är det maxat med bike och Open Eye barfota bak, så det är två intressanta hästar vi har. Sen själv åker jag till Eskilstuna med Dream Mine som började jättebra i Rättviks. Sen senast i Örebro gick han ju väldigt fint. Gick någon låg 14-tid där, sin livs andra start. En härlig hingst efter Maradja som har tagit det loppet på rätt vis. Så är det inga underdjur med ikväll, så ska han väl absolut vara med i segerstriden. Det tycker jag det känns som. Det är en häst som han har visat klar talang. Sen har jag I Am What I Am med där också. Fjantar sig lite och galopperar i debuten. Har ett bakspår nu. Vi smyger med henne där och kör lite till slut. Träningsrunderna hon har gjort har varit bra. Jag hade nog 1600-1700 meter efter galopp i debuten. Så att hon kan mycket väl vara med i platsstriden om det löser sig. Så spännande hästar på två banor idag.